Okej, vi har nya regler, vad spännande. Flow, perfekta slag och fluxkristaller. Avsnitt 4 i reglerna. Okej. Ny regel. En spelare kan när som helst offra en fluxkristall för att slå om en tärning som har slagit. Oh, nice. Jätteviktigt. Det ska man använda mycket i spelet. Vid solnedgång kan spelare offra en fluxkristall för att återställa en kroppspoäng eller magipoäng. Detta kan göras flera gånger och även för andra äventyrer på rutan. Okej, så man kan vid solnedgången, när liksom dagen är slut, så kan man offra en sån och få tillbaka kropps- eller magipoäng om man vill det. Det är ganska dyrt, men det kan vara användbart. Det kan verkligen vara användbart, ska jag säga. När en spelare slår stegen med de egna tärningarna kallas det flow och ger direkt en fluxkristall till äventyren. Det får man även om man liksom väljer att slå om tärningarna eller så, med hjälp av fluxkristaller. Understrukna värden på kort ger chans till perfekta slag. Om summan blir precis det understrukna värdet är slaget perfekt och äventyren får direkt 3 fluxkristaller. Vi hade ju innan, så jag kan hitta den här jätten vi hade, eller någonting. Jo, men här. Till exempel här då, står det, ja, understruket 18 för strid eller understruket 13 för flykt. Lyckas man få precis det, då har man gjort ett perfekt slag. Samma sak med kummelgasten vi hade, om man slår 11. Står fetstil och understruket. Lyckas man med precis 11 då med 3T6 plus uppfattningsförmåga. Så har man gjort ett perfekt slag på 3 fluxkristaller. Nice. Okej. Okay. Nästa då. Besvärjelser. Avsnitt 3.2 i reglerna. När äventyrare får besvärjelser läggs de på karaktärsbladet. Besvärjelserna räknas som egna färdigheter och förbrukas inte när de används. Om äventyren får fler besvärjelser än någon har plats för så väljer de vilka som ska behållas. Så här på karaktärsbladet kan vi se att vi har plats för 1-2 besvärjelser och vi har 2 stycken färdigheter som båda har värde 1 här. Så man är inte jättebra på besvärjelser, men lite grann. När besvärjelser kastas så betalar man först det antal magipoäng som står på kortet. Kan ta någonting här. Ja. Här är en besvärjelse som heter Skåda framtiden, står det att det kostar 1 magipoäng. Fair enough. Sen slår man 3T6 plus färdighetsvärdet för besvärjelsen. Och sen läser man av på kortet och ser vad som händer. Står det här på varje besvärjelse vad som händer. Om slaget, besvärjelseslaget, innehåller ett par så lyckas äventyraren få resonans med Altrix, värden Altrix, och kan dra magisk kraft från Altrix. Och man får tillbaka magipoängskostnaden för besvärjelsen. Det är en regel som testas i beta 10 kan jag säga. Om den inte blir för plottrig så behåller du den. Äventyrare kan i särskilt utsatta lägen välja att kasta besvärjelser så att magipoängen når 0. Då blir äventyrare medvetslös som sagt tidigare. Det går inte att använda mer magipoäng än vad äventyraren har för att kasta besvärjelser. Okej, så besvärjelser, ny regel, spännande. Sen har vi onda trollkaren ser dig. Egentligen inga nya regler, bara förtydligande av en sak som händer. I varje lek med äventyrskort finns 2 kort av en ny sort, onda trollkaren ser dig. När ett sådant kort dras måste den drabbade spelaren kryssa en skada på karaktärsbladet. Vid solnedgången ska korthögen dessutom blandas om det står på korten. Den sista skadan på karaktärsbladet innebär att äventyraren är i onda trollkarens fold. Spelaren måste då börja om med en ny karaktär vid hembyn. Här har vi kort att blanda in i de olika lekarna. Det står onda trollkaren ser dig. Wow. Det vill man ju inte vara med om, men det kommer vi behöva. Här står det på varje karaktärsblad. Skador från onda trollkaren. Första skadan kryss man i, ingen effekt. Sen står det förlora 2 fluxkristaller, 3, 4 fluxkristaller. Förlora alla fluxkristaller. Sänk en färdighet 1 steg, ajajaj. Förlora 1 kroppspoäng permanent. Och sen till slut så är man i onda trollkarens våld. Man är inte att leka med den där onda trollkaren. Okej. Det var alla nya regler. Vi har perfekta slag och fluxkristaller och flow. Vi har besvärelse, onda trollkaren ser det. Gör detta nu. Alla äventyr återställer kroppspoäng och magipoäng. Nice. Varje äventyr får dra 2 besvärjelser och välja en av dem. Då gör vi det. Så första spelaren får välja mellan självläkning och hela lyssnare. Det här gör att man kan hela sig själv, bara sig själv återställa kroppspoäng. Det här gör att man bara kan hela andra. Vi tar självläkning. Varför det? Jag vet inte. Gul spelare
tankestöt och ändra det förgångna. Ändra det förgångna, den är mäktig, kostar 2 magipoäng och gör att man kan ändra, få plus 1 på ett slag som redan har gjorts. Tankestöt är en sorts avståndsvapen, den låter vi vara. Vi kör på pilbåg istället. Ändra det förgångna, varför inte? Och grön spelare får välja mellan att tala med vinden och nybörjarens helning. Tala med vinden gör att man kan titta på äventyrskort och välja att blanda om man högen också om man slår tillräckligt högt. Nybörjarens helning gör att om man kan hela en kroppspoäng om man slår tillräckligt högt, men inte mer än så. Vi tar tala med vinden. Nej, vi tar nybörjarens helning. Det blir bra. Okej, då har vi fått besvärelse till alla äventyrare. Sen så står det, ljusa skogen blir tillgänglig på spelplanen. Här uppe då, ljusa skogen. Där är svärdsmästarens akademi. Det syns inte riktigt på bilden, men den är där uppe. Där bor Karla. Blanda in korten för kapitel 3 i respektive höger. Lägg tillbaka kapitel 2-kortet i sitt kuvert och ge kapitel 3-kortet till någon av äventyrarna. Kapitel 4 börjar när alla äventyrare mot svärdsmästarens akademi. Fair enough. Den här får julspelare. Här har vi Fluxkristallernas krafter, heter kapitel 4. Eller episod 3, förlåt. Kapitel 3. Lägger vi den här. Den säger att alla ska ta sig dit bort och då börjar nästa kapitel. Jag tar och blandar in de här korten. Det behöver ni titta på. Så ses vi i nästa video. Hej då!